Ja, Nu ska vi prata om eh, politik och villkoren för politik. Klimat är en viktig framtidsfråga. Men räcker det för ett par parti som har gått till val på grön politik? Just nu ser det inte ut så när det gäller Miljöpartiet. Och nu har jag Märta Stenevi här, som är nytt språkrör sedan 31 januari. Mm. Eh, och det är ju så att du blev minister 5 februari med väldigt många frågor på ditt bord, ska mm. man säga. Jämställdhet, bostad och ansvar för stadsutveckling och eh, arbetet mot segregation och diskriminering. Stämmer. stämmer. Ja. Men du, grön politik, det är ju ändå det som gjorde att ditt parti bildades en gång i tiden, det som gjorde att de växte och att man ser ute i Europa, inte minst i Tyskland, att moderpartiet, eller systerpartiet där, växer. Eh, räcker inte det? För nu ligger ni farligt nära spärren. Mm. Alltså, grön politik i bemärkelsen miljö och klimatpolitik är, är ju där vi bildades ifrån. Eh, mm. Vi kom också med ett ursprung ur kvinnorättsrörelse och ur fredsrörelse. Och, eh, det ger en lite annan ingång än de eh, tidigare etablerade partierna som kom mycket mer ur ekonomisk politik och idébildning. Men här har ju också... Det sker ju också ett, ett skifte. Vi kan ju naturligtvis välja att vara ett enfrågeparti, helt och hållet. Problemet blir ju då att man har en enda röst när man går till valurnan. Så när du och jag ska gå och rösta så måste vi ju välja vilket parti kan vi lägga vår röst på som ger bäst helhetspolitik. Och Grön politik är mer, grön ideologi är mer än enbart miljö och klimatpolitik. Det är en väldigt viktig bas därför att den sätter ramarna för eh, hela vårt samhälle och våra förutsättningar och våra livsförutsättningar. egentligen. Men grön ideologi innehåller också väldigt starka eh, tankar om frihet och om eh, jämlikhet, om ett rättvist samhälle. Och det behöver synas i vår politik också så att man förstår vad det är. Syns det är? inte tillräckligt eftersom ni har backat så mycket opinionsmässigt? Eh, nej, men kanske inte tillräckligt. Det, vi får inte hamna i en situation där väljare behöver välja mellan att rösta för klimat och miljö och sen känna sig osäkra på vad får man i så fall i form av skolpolitik eller sjukvårdspolitik. Att man mm. måste känna trygghet i att man förstår vad vi står för i hela, eh, i hela det samhällsbygge som vi vill se och se att vår politik är inte ett, ett särintresse eller en... Ett, bara en enda fråga, utan handlar om hur bygger vi ett hållbart samhälle som är hållbart både ekologiskt men också socialt och håller ihop. Flera av de frågor som du tar upp nu skulle nog flera partier kunna skriva under på. Mm. Så det gäller ju att sticka ut då med den politiken. Ju närmare ett val man närmar sig, desto mer profilerad måste man ändå bli tänker jag, mm. för att väljarna ska förstå vad, mm. vad är det här partiet som jag eventuellt tänker lägga min röst på. Och då tänker jag, Nu sitter i januariavtalet också Centerpartiet där som står för många av de frågor som ni också står för. Mm. Eh, vad är skillnaden? Jag tänker då på den gröna politiken är en sak men även när det gäller migration så ser det ut som ni har ganska mycket gemensamt. Om mm. ja, man um, um, ska jag titta på skogen till exempel mm. som ju håller på att bli en allt uh, viktigare miljöfråga, så finns där en... En, en, två ingångar i det som vi behöver hantera. Det ena är hur kan vi använda den resurs som skogen är för att sänka våra utsläpp? Men den andra dimensionen handlar också om skogen som bärar av biologisk mångfald och av de ekosystemtjänster som skogen är så oerhört viktig för. En tredje dimension det är tillgången till naturen. Hur, ska man behöva äga en 10-miljoners villa eh, för att ha tillgång till stranden? Eller ska vi ha ett, eh, ett samhälle där vi faktiskt ger tillgång till naturen till alla som behöver komma ut i naturen? Och Här finns det stora ideologiska skillnader, inte minst mellan Centern oss, där vi ser ett väldigt värde i att värna den natur och urskog som vi har kvar i Sverige innan den hotas. För det är naturvärden som aldrig går att återställa. De går inte att plantera om. Har man, har man skövlat de urskogar vi har kvar, då är de borta. Det gäller lika mycket i Sverige som det gäller i Brasilien. Och här ser vi ett behov av ett mycket starkare skydd och har en ganska tydlig skulle jag säga, ideologisk konflikt. Och det är en grön politik du pratar om nu, väldigt tydligt. Ja, absolut. Mm. Där finns en, här finns en tydlig mm. skillnad. Mellan när man Men ser du, på om skolan. man då tar... Eh, ni har ju suttit i regeringen nu, länge, här, mm. sen 2014. Så mm. så är det ju så att Under den tiden har ni också backat mot vad, hur ni såg ut innan, eh, storleksmässigt. Är det så att man i en sån här regeringssituation måste ge avkall på viktiga profilfrågor? Därför att Man måste ju försöka regera ihop. Mm. Socialdemokraterna är ju större. Nej, jag tycker inte man ska behöva ge avkall på profilfrågor. Däremot så i, ett, i ett parlamentariskt system där man inte har egen majoritet så är det kompromisser som är vägen för att genomföra sin politik. och Det är ju egentligen inte nytt i den här konstellationen överhuvudtaget. Men det som är så viktigt för varje parti, skulle jag säga är ju att hela tiden se för de här kompromisserna oss närmare det vi vill åstadkomma. När de inte gör det, då behöver man ju börja fundera på om, om man verkligen ska göra de kompromisserna. Men så länge man ser att vi går i den riktning vi vill, göra, men då tycker jag ju att vi ska vara där besluten tas, därför att det är då det faktis vi faktiskt faktis kan genomföra de reformer som, som vi menar behövs. Jag minns de här bilderna på Maud Olofsson när hon fick ge avkall i kärnkraftsfrågan. Hon stod där i tårar och det var sved så otroligt i hennes... Centerhjärta, finns det såna frågor för dig som, där du känner att det här är jättetufft men nödvändigt för att annars kan vi inte rea ihop? Uh, ja, det gör det, men jag tror att vi alltid behöver göra den värderingen. Uh, i varje, alltså, jag kommer ju Vilken inte på... fråga är det som är en sån där ideologisk hjärtefråga som du har, ni har varit tvungna att tumma på? Eller som du kan tänka dig att tumma på? Uh, men... Det finns olika typer av frågor. Jag försöker inte undvika frågan här men den, den är lite svårare än vid första att Det finns frågor som är vad ska man säga, elastiska. Man kan komma en bit på vägen. Mm. Man kan komma olika långt. Man kan säga att vi kan nå så här, vi kan nå 100 av det vi vill eller så kan vi nå så 75 av det vi vill. Ja, men där finns ju en, en förhandlingsmån. Vi kommer inte hela vägen nu, men vi kommer en bit på vägen. Och sen kanske det finns frågor man absolut inte kan. Sen finns det frågor som är mer på håll av. Preem var en sån. Det hade varit jättesvårt. Mm. skulle jag säga, för, för oss. Men det var, Nu löste den sig på, på andra sätt, men de är mer svartvita. Den blir, eller den blir inte. Mm. Uh, så att det är lite beroende på vad det är för frågor man, man pratar om. Uh, migrationspolitiken, som du nämnde. Nej, det är inte Miljöpartiets politik som, uh, som regeringen driver i den frågan. Men det är en fråga där vi också har ett oerhört stort behov av att hitta en överenskommelse för att skapa en stabil situation för de som det faktiskt drabbar på riktigt. För det är inte Miljöpartiet som i första hand... Det är inte bara opinionssiffror som är det centrala i den frågan utan det är ju de människor som mm. flyr för sina liv. Om och och vi ska försöka här. förtydliga den frågan så har ju Socialdemokraterna sedan 2015 eh, mer närmat sig den lösning som Moderaterna har också har stått för, de ser ut som de har mer gemensamt mm. där ni har väl varit väldigt tydliga med en annan linje. Mm. Kan du förklara, vad det är, om du enkelt förklarar, vad som skiljer er där? Ja, alltså en väldigt viktig fråga för oss som ju också vi, vi förhandlade in i januariavtalet det handlade om den humanitära skyddsgrunden. Att det ska finnas möjlighet att ta hänsyn till ren sunt förnuft, medmänsklighet. Att, eh, att människor som far väldigt, väldigt illa ska ha möjlighet att etablera sig och faktiskt leva ett liv i Sverige. En annan väldigt viktig dimension för oss är att, eh, att vi inte får en migrationspolitik som omöjliggör integration. Något som omöjliggör en vettig etablering i Sverige utan att vi faktiskt skapar förutsättningar för de människor som kommer hit att också bygga upp sitt liv. Att men de det pratar det ju uppstöd. många om, att man måste skapa förutsättningar. Ja, men om man tittar på då Moderaternas förslag som de gick ut med idag som handlar om att om man svälter ut folk så kanske de lättare kommer i arbete. Det är inte vår politik. Jag tror du menar dra ner bidragen? Ja, därför att, därför, att, därför att där finns ju en, en tanke, en, en mekanism i det att egentligen så, kan, egentligen så kommer alla att kunna komma i arbete om om de bara får det så dåligt att det skapar ett incitament. Jag tror inte på det. Jag har aldrig trott på det. Jag trodde inte på det på 80-talet. Jag tror inte på det idag. Utan vi behöver hjälpa människor att ge, få de förutsättningar som krävs för att kunna komma in på en arbetsmarknad. Det handlar framförallt om utbildning. Och För barn så handlar det om en stabil hemsituation där man har, inte behöver oroa sig för ifall, ifall föräldrarna ska kunna betala hyra eller ha mat på bordet i slutet av månaden utan faktiskt, faktiskt kunna fokusera på sin skola. Hur långt ifrån Socialdemokraterna står ni där? Ja, men förhoppningsvis ganska nära. Nu får vi se vad vi, vad vi kommer fram till. Så det får vi men nu är det ganska med. nära in på en, en viktig uppgörelse. Så är det. Kan du beskriva vad det är som står på spel? här för er? Eh, nej, Jag får återkomma till vad innehållet blir. för Det är som, som sagt inte, inte färdigt än. och inte kommunicerat än Men det handlar ju om att vi ska ha en, en situation som inte är omöjliggör för, för människor på flykt att kunna leva i Sverige och göra det på ett vettigt sätt. Mm. Du vill inte gå in i detaljerna? Nej, det kan jag ju inte göra. Eftersom inte, med, med det, är ganska, det är ganska stå i nära tid här som det ska avgöras om ni kan komma överens? Ja, det är Målsättningen är att vi ska komma överens och lägga fram en proposition. Mm. Mm. Du, du är, jämställdhet är, är ju inte bara en fråga som gäller män och kvinnor. Det handlar om makt väldigt ofta. Mm. Vem som har makten över den andra eller den andra. Jag rycker nu ett citat som du har sagt ur sitt sammanhang så får du bädda in det i rätt sammanhang. Ska utlandsfödda kvinnor få makt? Kommer vita inrikesfödda kvinnor att behöva flytta på sig? Så har du i en podd i Aftonbladet. Vad menar du med det? Det jag menar är egentligen väldigt enkelt, och det är att det handlar om att ge plats åt fler. Om fler ska kunna använda sina demokratiska rättigheter om fler ska kunna göra sin röst hörd så som ju egentligen hela vårt demokratiska system bygger på att alla ska ha lika möjligheter att påverka ja men då kommer vi behöva bereda plats till fler. För det är inte på lika villkor idag Vi kan inte fortsätta låtsas att det, att det skulle vara det. När jag fick den här positionen så är det klart att jag klart att min mejlbox fylls av hånfulla, hånfulla mejl och liksom diverse och så. Men det är ju en västanvind jämfört med... Du menar bara, för att du är en vit medelklasskvinna? För att jag är miljöpartist och kvinna. Mm. Eh, men om man jämför det med vad som drabbade min kollega eh, när hon kom in i riksdagen, och den hatstorm Vem och den hot Leila Ali Elmi talar om, som mm. är också är första kvinnor att, att bara slöja i riksdagen. Mm. Det går inte att jämföra. Och det här har ju som, det har ju som syfte att tysta. Och då har vi inte längre en demokrati på lika villkor. När, det, när den hatstormen möter en kvinna med annat ursprung en kvinna med annan hudfärg, en kvinna som har valt att bara slöja... När det möter henne, när det ska möta hennes liksom andra i hennes situation ja, men då har vi inte längre en lika spelplan. Därför att Du och jag behöver inte möta det. Vi har helt andra möjligheter att göra vår röst hörd eh, än vad kvinnor i, i andra situationer har. Och här men, det här menar jag är en jätteviktig fråga. Nu ska vi säga att... Eh, nu tog jag ut sammanhang, men ja. för Man kunde ju undra, vad tog männen vägen i det här resonemanget? Men de hade du talat om innan? De hade jag talat om innan. Mm, mm. Rent krasst kan man säga att vi har 349 platser i riksdagen. Eh, när kvinnor fick rösträtt så var alla parlamentets platser upptagna av män. Det har blivit färre platser till män för att kvinnor ska kunna ta de platserna. Och På samma sätt så behöver vi ge plats åt fler om vi menar allvar med att demokratin faktiskt är för alla och att allas röster ska mm. kunna vara hörda. Maria Wetterstrand, vad betyder hon för dig? Maria Wetterstrand röstade jag på i väldigt många år. Hon hade ju slutat när jag gick med i partiet. En förebild. Ja, det är hon. Absolut. Hon hade, tror jag, 44 procent i förtroendeomröstning. Precis. Ska du dit? Absolut. Jag har ju sagt att jag behöver ha som målsättning att komma både dit och förbi. Mm. Vad är det som skapar förtroende, på? tror du? Jag, jag hoppas att, det är att man faktiskt är ärlig och bottnar i vad man tycker och vill. Och Jag hoppas att jag ska både göra det, men också kunna förmedla det. Jag har ju inte, jag är ju inte uppvuxen i politiken. Jag kom sent in mm. i politiken och engagerade mig partipolitiskt i när jag var 36, tror jag. Och kommer, från näringslivet. och kommer från näringslivet? tidigare och har aldrig varit partipolitiskt engagerad. Det är det är en fördel för mig. att komma in så, som du gjorde? Ja, men jag tycker nog att det är det. Jag har nog bara känt att det har varit fördelar. Jag, menar, jag har ju levt ett helt liv i samhället som väljare väldigt engagerad i frågor, men utan att vara liksom en del av ett parti. Det är en viktig... Det tycker jag är erfarenhet att ha med sig in. Hur låter det utifrån? Hur, hela den här cirkeln som vi ibland är liksom mitt i, hur ser den ut utifrån? Hur reagerar man som väljer? och framförallt hur påverkar det i vardagen? Mm. Jag tycker att det är en jätteviktig erfarenhet att ha, med sig, att ha med sig in. Men det är ändå så att ni måste profilera er, mm. inte bara vara ett regeringsparti. Mm som hamnar i skuggan många gånger av det stora partiet Socialdemokraterna mm. och kanske också i januariavtalet. Mm. Kan du säga hur ni ska göra det? För att där Du pratar om att det gäller att prata skola, sjukvård mm. allt det där som de andra partierna också gör. Mm. Räcker det? Ni måste ju profilera Varför Miljöpartiet? Mm. Alltså, jag tror att klimat och miljö fortfarande kommer att vara det som är allra är viktigast mm. för, att, för att man faktiskt ska vilja rösta. Om man inte tycker att klimatet är viktigt eller miljön är viktig nej, men då, då kanske man inte kommer att lägga sin röst på oss. Men däremot, så ska man, när man känner att det här är så fruktansvärt viktiga frågor jag vill rösta för en klimatpolitik som tar problemet på allvar och som faktiskt är beredd att göra det som krävs då ska man också veta att man kan känna sig trygg med att, hur, man, hur vi ser på skola och hur vi ser på sjukvård. Så Det handlar inte så mycket om att vi ska ta en annan fråga eller två andra frågor utan det handlar om att man ska våga lägga sin röst för klimat och miljö Därför att man ska känna sig trygg med vad vi vill inom andra områden. Nyamko Saboni har ju pratat om att hon vill bli ett borgerligt parti. Mm. Bryta och lämna januariöverenskommelsen efter valet. Och mitten brukar hon prata om. Är ni ett vänsterparti? Det beror väl lite på hur man ser på det. Nej, jag skulle inte säga att vi är ett vänsterparti. Jag skulle säga att vi är ett grönt parti och inte egentligen men på ligger på den skalan. Skala. Ja, på en ekonomisk skala? Ja, men på en ekonomisk skala där skillnaden mellan oss och, och de eh, tidigare etablerade partierna handlar ju väldigt mycket om att de ekonomiska verktygen är just verktyg för, för oss, inte en målsättning i sig. Men det jag tycker är väsentligt är att när jag, när jag gick med i Miljöpartiet 2012 då var vi väldigt mycket ett mittenparti. Mm. Sen dess så har inte egentligen vår hållning eller vår politik förändrats särskilt mycket. Däremot så har det politiska landskapet förändrats väldigt mycket. Den där mitten har flyttat sig och därmed också knuffat oss till vänster. skulle jag säga. Men det har mer att göra med hur... Övriga partier har positionerat om sig. Vi har en väldig dragning sen 2012. Sen valet 2014, en väldig förskjutning högerut och framför allt mot en mycket mer konservativ politik. Så vad är ert förhållande till Sverigedemokraterna som ju på många sätt alla partier förhåller sig till? De senaste, eller har gjort de senaste, åren? de men det är ganska okomplicerat, skulle jag säga. Vi har, vi, till skillnad från, det är Många som har sagt att de inte kommer att samarbeta med Sverigedemokraterna som har backat på det, men för oss så är det väldigt självklart. Vi har, det finns inget samarbete Ni har inte för oss. backat, menar du? Nej. Det, det finns inga beröringspunkter mellan oss och Sverigedemokraterna i, och, och kommer inte att någonsin vara så. Så att den här pragmatiska hållningen, att i förhandlingar så om man var beredd att samarbeta med alla partier? Ja, men det är ju tillbaka till kanske det du var inne på från början. Vad kan man ge upp? Och här finns ett motstånd mot det som Sverigedemokraterna står för som, ja, men, som vi inte kan ge upp, som är väldigt centralt för oss. Att det, man, det man står för som, liksom, som konservativ, som nationalist, som främlingsfientlig det går emot allting som vi vill se i ett samhälle. Eh, där finns helt enkelt inte någonting att förhandla om. Stats, statsministern var ute och sa att han till och med såg Sverigedemokraterna som ett hot mot demokratin. Mm. Är du beredd att skriva under på en sån skarp formulering som han fick mycket kritik för? Ja, jag tror nog att det finns en väldig sanning i det. Jag ser stora problem i den politik som, som Sverigedemokraterna för. Och jag ser med väldigt stor oro på hur allt fler partier inte bara förhåller sig till den, utan dessutom anpassar sig oerhört mycket. Av det. Jag blir väldigt bekymrad när ett liberalt parti säger att man har starka beröringspunkter med Sverigedemokraterna inom till exempel integrationsfrågor, där Sverigedemokraterna driver assimilering det vill säga att man behöver ge upp sin egen kultur för att kunna vara en del av det svenska samhället. Den bilden har inte vi, kommer vi aldrig att ha. Och jag tror att det är... Vill man se ett frihetligt, liberalt... Med liberala värderingar, frihetliga värderingar med fokus på individers rättigheter, då tror jag att man hittar de samarbetspartnerna mycket mer kanske i januariavtalets partier än att tro att man ska kunna bygga ett sånt samhälle tillsammans med Sverigedemokraterna. Det får bli sista ordet. Tack så mycket för den här gången, i alla fall, Märta Stenevi som är fortfarande får man säga nytt bråkrör för Det Tack. Tack.